Jag har en sorts hatkärlek till simulatorspel. Spelade massor av Theme Hospital på PlayStation när jag var yngre och har spelat Sims. Ja, ni vet, simulatorspel kan vara så kul och också fruktansvärt frustrerande. Nu har jag testat en nöjesparkssimulator som heter Park Beyond. Och det i sig är ju ingenting nytt, det finns massor av sådana titlar där ute. Men en twist bjuder det här absolut på. Som är helt typiskt för den här genren så är det jättemycket att sätta tänderna i. Spelet i sig är väldigt komplext och kontrollerna är minsann ett äventyr i sig. Jag har spelat på PlayStation 5 och spelar sådana här spel med handkontroll. Det är mycket menyer, undermenyer och knappkombinationer. Men efter ett tag så känns det som att det börjar lossna. Jag tror dock att det här gör sig lite bättre på en PC. Det finns också till Xbox S och X om man vill köra det spåret. Du kan välja att spela igenom en kampanj och då blir du anställd som visionär på ett företag som såklart kämpar ekonomiskt, och det är dina briljanta idéer på nya attraktioner som ska rädda företaget. Cannon Forge is going to be flooded unless anyone has a Hail Mary play. De här karaktärerna som du stöter på som också jobbar på företaget, de ska nog vara väldigt roliga, men faller kanske lite platt här och där. Och ibland känns det som att den här storyn mest är i vägen för det roliga och att det kanske bara känns som en lite så här för lång tutorial. Så jag hoppar helt enkelt mellan kampanjen och Sandbox Mode, som är precis som det man kan ana. Där får man välja helt fritt. Du kan välja att ställa in vissa parametrar eller bara ge dig själv massor med pengar att köra. Och då kan man också få små mål man ska lösa eller bara strunta i allt och bygga för att det är skoj. Ja, men vad är det för twist jag pratar om då? Jo, i Park Beyond har Limbic Entertainment kastat in något de kallar för impossification, alltså att de gör någonting omöjligt. Och då använder man besökarnas nöjdhet eller liksom hur kul de har. Det samlas, man fyller små mätare med det. Och så använder man den för att göra antingen åkattraktioner eller matställen eller anställda till och med omöjliga. Då kan de helt plötsligt strunta i fysikens lagar, de får häftiga verktyg eller åtattraktionerna kan liksom flyga i luften. Eller, ja, det blir helt enkelt supertokigt och galet. Sen kommer vi till det som antingen är det bästa eller det sämsta med Park Beyond. Här är det helt omöjligt att ha livet av besökarna. Så har du byggt en supertokig berg- och dalbana så måste den gå igenom en säkerhetstest innan du får öppna den för besökare. Så det är lite upp till hur du själv är lagd om du tycker det här är bra eller dåligt. Själv tycker jag att det är helt okej, men ibland är det lite störigt för att man får köra det testet många gånger. Men man får ganska bra visuella hjälpmedel att lista ut vad det är som är fel. För att skapa en framgångsrik nöjespark och framförallt för att tjäna pengar så är det samma gamla vanliga parametrar man måste ta hänsyn till. De här besökarna, de blir hungriga, de blir kissnödiga, de blir törstiga, de behöver ha roligt. Det ska vara ett lagom antal åtattraktioner till olika målgrupper beroende på vad du har valt för strategi. Och det här kan bli, du kan själv välja hur liksom involverade detaljerna du vill vara. Man kan ner och titta på varje besökare och se vad den behöver och hur den mår, eller så tittar man mer generellt på parken som helhet. Och så försöker man snurra ihop ekonomin så att det blir på plus. När det gäller karuseller och åtattraktioner så finns det ett ganska litet utbud att välja på ändå. Man saknar en hel del klassiker från riktiga nöjesfält. Men det här har ju Limbic Entertainment massor av möjligheter att släppa liksom fler karuseller framöver. Och jag tror att, om jag förstått hela rätt, att det kommer i alla fall 3 små såna här utbyggnadspaket i spelet längre fram. Å ena sidan kan du bygga vad de kallar för flat rides, alltså vanliga karuseller av olika slag. Å andra sidan kan du bygga berg- och dalbanor, och här kan du ju då bygga hur stora, galna, knäppa berg- och dalbanor som helst. Här är lite beroende på vad du själv tycker är roligast, hur mycket du vill gräva ner dig i berg- och dalbanebyggandet. Det finns några färdiga modeller man kan tweaka bara om man inte orkar bygga allt från scratch. Det är nämligen väldigt pilligt emellan varven. Och till en början med så saknar man massor av grejer från riktiga berg- och dalbanor. Det finns liksom inte så mycket att göra från början. Sen kan man låsa upp lite mera, så man kan skjuta vagnarna genom en kanon till exempel och lite sådana där jättekonstiga saker som pilligt är i alla fall. Sen har du också rätt fria händer att ge dig på marken och göra sjöar eller bygga kullar och sånt som du vill. Köra berg- och dalbanan rakt igenom. Det byggs liksom tunnlar om du drar rälsen genom berg och sånt.
Sen finns det ett ganska stort bibliotek med små byggklossar där du kan bygga, inte vet jag, egna små konstruktioner som berg- och dalbanan ska åka igenom, eller göra egna hamburgerkiosker om du skulle vilja det. Och det finns också ganska mycket dekorationer som man kan slänga ut i parken, fontäner och animerade små djur och vad det kan vara. Så måste du också anställa precis lagom många vaktmästare, mekaniker, sjukskötare och underhållare som springer runt och busar med besökarna. Då anställer man för många, blir det för dyrt. Anställer man för få så går saker sönder eller det blir skräpigt. Balansen är ibland superkrånglig att ordna till, så ska man sitta där och justera deras lönenivåer och krångligt ibland. Du kan ta hjälp av en värmekarta för att se vart i parken det saknas toaletter eller vart folk är trötta eller massa sådana saker. Och det är till stor hjälp när man försöker lista ut varför folk har blivit tvärsura och gått hem. Blir du ju avundsjuk på de häftiga karusellerna och det, så finns det också ett kameraläge man kan slå på när man får provåka karusellerna eller byta plats, liksom se ut genom någon av besökarnas ögon. Kanske inte den bästa grafiken och upplevelsen så, men lite roligt är det att prova på i alla fall. Det här spelet är verkligen för dig som är kreativ och som gillar det här med strategierna och försöka få den här parken att gå med vinst och allt det där. Det finns liksom många roliga speltimmar att hämta. Fast den storyn kanske inte är den mest engagerade och det finns en drös med buggar fortfarande som inte riktigt har hunnit bli fixade. Nu när jag har hunnit spela ett gäng timmar så har jag börjat vänja mig vid kontrollerna, men jag tror fortfarande att PC är enklare. Med lite finlir och uppdateringar från Limbic Entertainment så tror jag det här spelet kan lyfta från ett kul men kanske inte så prisvärt spel till ett riktigt bra spel som kan utmana de här bättre simulatorkonkurrenterna som finns. Nu kostar standardspelet 49,99 euro. Vi har sett det i butiker från 569 kronor. Sen kan man köpa ett spel där det ingår lite expansionsgrejer och sånt redan. Förmodligen får du ett bättre spel för pengarna om du avvaktar några uppdateringar.